Ja, det är flygbolaget som ställer in flygavgångarna, men vi har haft ett extremt väderläge här uppe där vi har haft egentligen regn på kalla rullbanor som gör att det blir egentligen som en, det blir som en skridskobana helt enkelt, och det blir väldigt, väldigt svårt att ta bort det här. Men vi gör allt vad vi kan. Vi hoppas att inom inte allt för lång tid så ska vi ha lyckats få tillbaka den bromsverkan vi har på normalt på Skellefteå Airport. Vad gör ni för att åtgärda det här? Vi använder olika typer av både naturell, både sand, men framför allt nu får vi gå in på kemisk halkbekämpning som vi för närvarande håller på att lägga ut på rullbanan. Hur många avgångar är det som drabbas, som det ser ut nu? Just nu så det jag har fått information om, det är ju de morgonavgångarna som inte har gått som planerat, och så är det ju en avgång som är planerad upp till Skellefteå som också är inställd för närvarande. Men så fort vi får igång rullbanan eller får tillräckligt med bromsverkan så kommer ju trafiken gå som vanligt igen. Och när tror vi att det kommer kunna vara ungefär? Har vi någon prognos? Vi har ingen prognos, utan personalen ute på flygplatsen gör ju en heroisk insats just nu och jobbar frenetiskt för att få det här att fungera. Och det kan ta väldigt kort tid och så. Så vi uppmanar ändå resenärerna att kontrollera med flygbolagen, kontrollera också flygplatsens hemsida, så att man ser hur de planerade flygavgångarna är tänkta. Det kan gå väldigt fort och förhoppningsvis så ska vi lösa det här inom inte all för lång framtid.